Hej! Jag heter Lina Lundgren och jag har pluggat 3 år på radioutbildningen i Piteå på Luleå Tekniska Universitet. Här har jag provat på det mesta som har med radio och tv att göra. Och det tänkte jag visa dig lite av nu i den här filmen. Tjo, det är Dog Dog Lito och du lyssnar på Piteå FM Studentradion 92,8. Hjärtligt välkomna ska ni vara till Linas timme. Klockan har nu slagit 16.00 och det är dags för en ny liten show från mig. Idag har vi temat mat som jag tänkte att vi skulle... Radioproduktion är verkligen någonting jag brinner för och tycker väldigt mycket om att göra. Jag har gjort en hel del olika produktioner. Jag har gjort intervjuer, nyheter, reportage, pratshower. Och jag tycker om alla olika momenten i radio. Jag tycker det är så himla roligt. Vi lämnar föreläsningen och går tillsammans till bussen. Vad tänker du på när du hör det här ljudet? Ja, en överdos. Det börjar tjuta i mikrofonen. Den tar in signaler från sjukhuset som vi närmar oss. Hela våren och sommaren 2012 arbetade jag som trailerredaktör på Sveriges Radio. Och då gjorde jag bland annat såna här. Lågprisflyget lockar allt fler, men det blir också svårare att få rätt om bolaget inte sköter sig. Ja, och jag har även varit och nosat på tv-mediet och gjort en hel del tv-produktioner. Och det har bland annat sett ut så här. Det har kommit väldigt mycket onaturligt höga volymer på sistone, så ja, det är farligt. Precis. Och det har ju du jobbat en hel del med som är konsertarrangör. Mm. Där är det ju en hel del onaturliga höga volymer. Det är väldigt mycket onaturliga ljud på en festival, det är det absolut. Det har mycket av julens budskap i sig också. Hur kommer det sig att du läser den varje år? Det är lite ovanligt. Ja, den börjar med att... Nu har du sett lite av det jag har gjort. Och nu är jag redo att visa vad jag går för och är sjukt taggad på nya projekt och utmaningar. Så det var allt för mig för den här gången och jag hoppas att vi hörs framöver. Hej då! Då har vi fått med oss en gäst här i studion nu och det är ingen mindre än Adam Östberg. Hej! Hjärtligt välkommen! Tackar, tackar! Du kan ju en hel del om det här.